Välkomna tillbaka. Vi fortsätter resan som vi har påbörjat med TCP/IP-modellen och kommer nu fram till OSI-modellen. Vi ska prata lite grann om vad OSI-modellen är för något. Vi kan säga som så här att OSI-modellen eller Open Systems Interconnect-modellen är en modell som förklarar hur kommunikation kan gå till. Faktum är att TCP/IP-modellen som vi nyss nämnde var den första modellen som man faktiskt använde sig av. Men den här TCP/IP-modellen var ganska låst och det vi gjorde var att TCP/IP-modellen i alla fall generaliserade vi och gjorde någonting som vi kallar för OSI-modellen istället. OSI-modellen är en modell som har 7 stycken lager. En av anledningarna till att vi inte längre använder TCP/IP-modellen är att det fanns många saker som inte gick och helt enkelt få in i den här modellen. Om vi tar ett transportprotokoll som heter UDP till exempel, så UDP kunde ju inte representeras i TCP/IP-modellen, så vi kan inte ha någon TCP/IP-modell, så det är en av anledningarna till att vi istället har valt att använda oss av den här OSI-modellen. För att sätta er lite på världskartan, så OSI-modellen är absolut inget nytt, den är väl en 20-30 år ungefär, så det där är inga nyheter alls. Den här modellen har vi använt i många, många år för att bygga nätverkssaker med. OSI-modellen specificerar 7 stycken lager. Lagren är applikation, presentation, session, transport, nätverk, datalänk och fysiska lagret. Det är de 7 lager som vi har i den här modellen. Vi kan även se vad det är för information som skickas mellan de här lagren. På de 3 övre lagren i den grönare färgen så är det data som vi skickar. I lagret därunder, på transportlagret, så tillverkar vi segment. Under där på nätverkslagret är det paket eller IP-paket som vi skickar iväg. Längre ner på lager 2 på datalänklagret så är det frames som vi skickar iväg. Och ännu längre ner i modellen på det nedersta lagret så är det bitar som vi överför. All informationsutbyte, oavsett vilket lager vi än pratar om eller vilken app vi än pratar om, så kommer ju det här i slutändan att alltid översättas till just bitar. Bitar är ju det som vi helt enkelt kan överföra i det här lagret, så det är det som vi helt enkelt gör. Vi kommer att gå igenom nu de här olika lagren och se vad de här lagren gör för någonting. Vi har ju massvis med olika lager och vi kan väl börja med att titta på en liten jämförelse mellan OSI-modellen och TCP/IP-modellen. Som vi kan se här så är det väldigt stora likheter emellan de här. Största skillnaden är väl kanske att OSI-lager 5, 6 och 7 har vi klumpat ihop i TCP/IP-modellen och kallar dem alla 3 för ett applikationslager. I OSI-modellen så har vi även splittat isär nätverkslagret till de 2 lagren datalänk och fyslagret. Vi brukar kalla TCP/IP-modellen för en protokollmodell. Vi kallar den för en protokollmodell eftersom den väldigt väl matchar en viss specifik protokolluppsättning. Som ni kanske anar är det i det här fallet just TCP/IP-protokollen som jag pratar om.
OSI-modellen å andra sidan kallar vi för en referensmodell. En referensmodell berättar på ett ännu mer generellt plan vilka lager som finns i den här modellen. Vilka protokoll och vilka tjänster vi diskuterar, det nämner vi liksom inte i OSI-modellen. OSI-modellen exempelvis specificerar på lager 4 att det ska finnas ett transportlager där. I TCP/IP-modellen så är det hugget i en sten någonstans att det här transportlagret ska vara just TCP. I vår referensmodell, OSI-modellen, så säger vi aldrig någonstans att det är just TCP som ska användas. Vi kan använda vilket transportprotokoll som vi önskar. Om vi önskar att använda oss av TCP så kan vi göra det. Om vi önskar att använda oss av UDP så kan vi göra det med samma modell. Och om vi exempelvis vill använda ett transportprotokoll som heter PRTP, Partial Reliable Transport Protocol, så kan vi göra det. PRTP för övrigt är ett protokoll som vi kan bestämma att så här stor procentuell del av överföringen vill vi ska komma fram. En liten detalj i sammanhanget, inget ni behöver lägga på minnet. Vi fortsätter. Det som då händer på de olika lagren, för vi har ju tämligen många lager att röra oss med. Jag tänkte vi skulle ta och kika lite närmare på vad är det som händer på de olika lagren vi har. I vår OSI-modell så är alla lager ansvariga för att på något sätt kapsla in data och sätta en stämpel på den här datan. Som ni vet så, om vi exempelvis ska överföra en Snapchat-bild, så går ju den här Snapchat-bilden genom lager. Vi börjar på högersidan i det som kallas för upper layers. Encoded application data har vi där. Låt oss säga att det är en Snapchat-bild. När den här bilden kommer ner på transportlagret så ser det här lagret till att splitta upp och dela in den här informationen i olika delar och sätta en stämpel på den på något sätt. Den här delen som då har stämplats, den skickas ner till nätverkslagret som sätter sina stämplar på den. Det skickas ner till länklagret som sätter sina stämplar på den. Och det skickas ner till det fysiska lagret som sätter sina stämplar på den. Det fysiska lagret är ansvarigt för timing och synkronisering av bitströmmar, för det fysiska lagret är ju det lagret som, vad ska vi säga, faktiskt skickar informationen. Det är ju det lagret som sänder ut morsesignalen i sladden, så att säga. Det är det lagret som gör det. Vi använder det fysiska lagret för att hantera hur snabbt kan vi skicka och vi synkroniserar de här bitströmmarna som vi skickar iväg. Om vi går uppåt ett lager så kommer vi till datalänklagret. Datalänklagret är ansvarigt för att lägga till fysiska MAC-adresser på informationen. Det här datalänklagret ser till att den här informationsklumpen, att det kommer fram till rätt enhet, till rätt device. Varje device har en så kallad fysisk MAC-adress, Media Access Control-adress. Den här MAC-adressen ser datalänklagret till att hitta på nätverket. Nätverket, ja, det är lagret ovanpå där. Det här nätverkslagret är då ansvarig för att sätta stämplar, i det här fallet stämplar med en IP-adress på. Kommer att prata mer om IP-adress senare, men vi använder IP-adresserna för att hitta fram till rätt mottagarnätverk. Om personer som ska ha det här snappen sitter på
nätverket hemma eller på nätverket skola eller på nätverket bussen, så ser vi då till att skicka det här meddelandet till rätt nätverk, och det gör vi med hjälp av IP-adresser. Lagret ovanför där, transportlagret, ser då till att lägga på portar, så stämpeln som transportlagret sätter på informationen som kommer är portar. En dator eller låt oss säga en mobiltelefon har ju säkerligen massvis med olika appar installerade. För att vårt Snap-meddelande ska komma fram just till Snapchat-appen så behöver vi ha en port öppen till Snapchat-appen och till Viber-appen om vi har den och till Messenger-appen om vi har den. Varje de här olika programmen har en port öppen och det är upp till transportlagret att se till att informationen kommer till rätt applikation så att vi inte får en snapbild i ett sms eller något liknande. Om vi går upp till upper layers, de här övre lagen, är då ansvariga för att skicka data mellan applikationerna. Så att vi till exempel får rätt webbsida in i vår webbläsare. Om vi skriver in en adress i adressraden, att det är den adresssidan som helt enkelt kommer upp. Så lite på det sättet har vi då delat in informationen. Vi tar för varje lager och choppar upp meddelandet i små bitar. Och när vi har choppat upp det sätter vi en stämpel på lagret, och beroende på vilket lager vi pratar om så är det olika typer utav stämplar som vi stämplar på den här informationen. Det viktiga att komma ihåg är att varje lager använder sig utav sin typ av stämpel. Den här stämpeln förresten, som jag har sagt några gånger nu, den kallar vi för en header. Vi har informationsdelen, alltså en del av en bild eller vad det kan vara. Och på den här delen av bilden så sätter vi på en header. Så det som jag kallat stämpel hittills är alltså en header. Headern innehåller information som aktuellt lager är intresserad av. Vi ska kika lite mer i detalj på hur dessa headrar ser ut och vad de kan innehålla på de olika lagren. Längst upp i vår modell hittar vi applikationslagret. Applikationslagret är då ansvarigt för att se till att kommunikationen mellan applikationer sker som den ska. Applikationslagret är den översta lagret i, oavsett om vi tittar på TCP-modellen eller OSI-modellen. Och det här protokollet som ligger längst upp, applikationslagret, är då ansvarigt för att utbyta information mellan programmen som körs. Det kan exempelvis vara att vi tar en Snapchat som ska till en Snapchat-server. Det ska vara ett mail som ska till en mail-server eller mycket annat. Det kan vara peer-to-peer-nätverk där vi mellan olika torrent-klienter ska utbyta information. Det finns massvis med olika applikationsprotokoll. Många tusentals applikationsprotokoll finns det. Det tillkommer nya applikationsprotokoll hela tiden. Sen ni började titta på den här föreläsningen har det säkert tillkommit 14 stycken skulle jag gissa på. Så det tillkommer och försvinner applikationsprotokoll hela tiden. Och det är bra det, därför att så länge det tillkommer applikationsprotokoll så tillkommer det nya applikationer. Vi kan vara säkra på att utvecklingen kommer att fortskrida så länge möjligheten finns att kunna uppfinna nya applikationsprotokoll helt enkelt. Och det som ni hörde i bakgrunden där var jag som drack lite vatten, om det är någon som undrade, känner att jag behöver det. Så där, nästa protokoll är presentationslagret.
Presentationslagret är ansvarigt för att koda informationen. Är det ASCII-text som vi skickar över? Är det UTF-8? Är det ett mail som innehåller S-MIME eller MIME? Eller vad är det för någonting som överförs? Kodningen av informationen som vi överför är då någonting som presentationslagret ser till. Presentationslagret är även till för att hantera komprimering av information. Om vi exempelvis tar en webbläsare och en webbserver, så både webbläsaren och webbservern har stöd för något som kallas för GZIP, som är den fria världens version av ZIP, alltså komprimering av information. Om vi ska överföra en webbsida innehållande mycket text framförallt, så kan då automatiskt webbläsaren och webbservern komma överens om att komprimera den här informationen med hjälp av ZIP. I sådana fall så kommer en flagga i headen på vårt applikationsprotokoll att sättas, eller förlåt, på vårt presentationsprotokoll. Det kommer att sättas en liten flagga där det står komprimering, colon ja, och algoritm för detta GZIP version 13.77 till exempel. På det sättet så är vi då säkra på att mottagare och sändare kan då hantera den här komprimeringen. Om information skulle krypteras mellan sändare och mottagare, exempelvis i fallet med om vi kör PuTTY mot en SSH-server exempelvis, det vill säga om vi fjärrinloggar på en SSH-server, eller om vi kör remote desktop i Windows-världen, så är det då det här lagret, presentationslagret, som är ansvarig för att hantera komprimering och kryptering av informationen som vi skickar på det här lagret. Vi studsar ner i vår modell och landar på sessionslagret. Sessionslagret är ansvarigt för att hantera öppna sessioner mellan sändaren och mottagaren, det vill säga mellan ändpunkterna i den här diskussionen. Dialogrutor och så vidare är någonting som sessionslagret är ansvarig för. Att hålla dialogrutor aktiva. Om det skulle vara så att en session dör, så är det sessionslagret som är ansvarig för att starta om sessioner så att vi får tillbaka den session som vi hade. Sessionslagret är någonting som används väldigt mycket på webben faktiskt. Webbläsare och webbservrar är exempel på program som är väldigt duktiga på att utnyttja både lager 5, 6 och 7 i sin kommunikation. I många andra fall måste jag säga så innebär att lager 5 och 6 i vår modell inte används faktiskt. Det brukar ofta, i många fall, så är det ganska tomt på lager 5 och 6. Lager 7 å andra sidan, det används ju naturligtvis, annars skulle det inte kunna fungera. Men just lager 5 och 6 använder vi väldigt mycket i webbvärlden, så att säga. Vi hoppar vidare och kommer ner på transportlagret, och äntligen börjar det bli intressant, tycker jag. Transportlagret är det lager som är ansvarig för att sätta upp en end-to-end-förbindelse. Det vill säga ändpunkten, min Snapchat-telefon, med den andra ändpunkten, det vill säga mottagarens Snapchat-telefon. Eller om jag surfat en webbsida, min webbläsare och webbservern som jag surfar till. Transportlagret är det lagret som är ansvarig för att se till att kommunikationen mellan dessa ändpunkter stämmer. Transportlagret sätter, precis som alla andra lager, en stämpel, och stämpeln som vi använder oss av i det här fallet är en port. Om vi tänker oss att en mobiltelefon har massvis med öppna dörrar
så kallar vi de här dörrarna för portar, och om det är ett Snapchat-meddelande så går det in genom Snapchat-dörren, och om det är ett mail så går det in genom mail-dörren. Det är transportlagret som är ansvarig för att se till att det finns en tjänst som lyssnar på den dörren som vi har lust att gå igenom. Transportlagret. Huvudsaken med transportlagret var alltså att skapa en end-to-end-förbindelse. Att sätta en stämpel, i det här fallet en port, så att programmet som vi vill kommunicera med kommer fram till rätt mottagarprogram. En annan viktig sak som transportlagret är ansvarigt för att sätta sekvensnummer. Vi använder dessa sekvensnummer av den anledningen att vi vill att mottagaren ska få information i rätt ordning. Om jag exempelvis skickar en bild och den här bilden har blivit uppdelad i 3 stycken chunkar på vägen över nätet, så vill vi ha såklart del 1, del 2, del 3 utav bilden. Vi vill inte ha först den här delen och sen den där och sist den där, eller ja, i någon konstig ordning. Då blir det liksom ingen ordning på informationen, så transportlagret är det lagret som ser till att informationen kommer fram och det i rätt ordning. Det finns ju såklart olika transportprotokoll. TCP är ju det klart vanligaste transportprotokollet. TCP ger oss den här säkra, pålitliga överföringen av information. Det som vi skickar kommer fram i rätt ordning, och detta på grund av att transportlagret använder sig av portar, och varje paket som den stämplar på ger den även ett nummer. Så vi stämplar vilket nummer i sekvensen är det som vi har skickat iväg, och på det sättet så kan mottagaren pussla ihop det här på rätt sätt. Om det är så att ett paket inte kommer fram, så kommer transportlagret, eller rätt sagt TCP, kommer att begära en omsändning av del nummer 144, för den kom liksom inte fram. Ett annat transportprotokoll är UDP, som mer eller mindre går ut på att du som sändare skjuter från höften, och så får vi se om det kommer fram eller inte. Så där är de varianterna på transportprotokoll som vi har. Skulle det vara så att en del av vårt TCP-paket inte kommer fram, så kommer vi att återsända det här paketet. En annan bra grej som vi gör på transportlagret är att det är där överföringshastigheten sätts. Ett meddelande som vi skickar iväg är ju oftast så pass stort att vi behöver dela in det här meddelandet i små chunkar. Det transportlagret gör är att den skickar iväg första paketet med den här hastigheten. Om det går bra, det vill säga vi får en acknowledgement på att det kom fram, så dubblar vi hastigheten och skickar så där fort. Sen håller vi på att dubbla hastigheten för varje gång som vi får ett okej, det kom fram svar ifrån mottagaren. När vi har dubblat hastigheten så pass mycket så att vi inte får ett svar, då är det en klocka på att nu pratar jag för fort. Då halverar sändaren hastigheten, skickar iväg det, och sedan dubblerar. Så håller den på och dubblerar hastigheten ända tills att det inte funkar längre, och då halverar den. Och så håller den på så. Det innebär att när vi skickar iväg en ström med paket, så kommer de första 7-8 paketen att gå iväg med en exponentiellt ökande hastighet. När vi sen kommer fram till en tidpunkt där vi inte får några svar, så kommer hastigheten att sänkas ner, och sen gasar vi och sänker och gasar och sänker. Ganska snart så kommer vi fram till en punkt där hastigheten är maximal för vad sändaren kan hantera och mottagaren kan hantera. Så på det sättet så ser transport TCP-lagret till att se till att vi
nyttjar maximalt av vår bandbredd. Och allt detta genom att dubbla hastigheten tills det inte går längre. Och då drar vi lite i bromsen och sätter igång på nytt igen. Man skulle kunna tro att det tar en stund före vi kommer upp i maximal hastighet, men faktum är att TCP är så pass duktig på det där så någon sekund in i överföringen ungefär så ligger vi på maxhastighet av vad vi klarar av. Så det där brukar sällan vara något problem. Jag sa ju att de här olika lagren sätter sina stämplar på informationen som vi vill skicka över. De här stämplarna kallar vi för en header och det vi har framför oss här är headern för hur TCP ser ut. Vi tänker oss i TCP-delen att vi har den övre delen här med massvis med små fyrkanter och under där står det data. Det här data skulle i det här exemplet vara bilden som vi vill överföra eller textmeddelandet som vi vill skicka eller något liknande. Tänkte jag ta och titta lite grann på några av delarna som utmärker transportlagret och se vad de här delarna innehåller. Längst upp så har vi source port och destination port. Om min webbläsare ser till att kommunicera med en webbserver så kommer min webbläsare att ha en viss portnummer. 42319 för att ta ett exempel. Och destinationen kommer att ha ett portnummer, nummer 80 om det är webbtrafik. Nu dricker jag vatten igen så det är bara det som låter. Smaskens! Under där så har vi sekvensnummer och ACK-nummer. Ni kommer ihåg att eftersom vi skickar iväg vår information i små chunkar så kommer vi att landa i en situation där vi behöver sätta på vår stämpel eller i vår header vad är det för nummer i följd på det här paketet. Det där sätter vi som vår sequence number. Vi kommer dessutom att berätta huruvida föregående överföring gick bra eller dåligt. Och det gör vi genom att säga acknowledgement och berätta vilket paket var det som var det senaste paketet som jag kom fram. Och på det sättet så kan vi då se om samtliga delar av bilden eller vad det nu var som skulle överföras har kommit fram eller inte. Window size står det där också och det är det fältet som innehåller information om hur snabbt kör vi för tillfället. Det är den här window sizen som vi kan öka eller minska beroende på om det som vi skickade nyss kom fram eller inte. Om det inte kom fram så halverar vi window size och om det kom fram så dubblar vi window size och på det sättet så kan vi då hålla en stabil överföring hela tiden så att säga. Vi har även i den här headen en TCP-checksum som gör en liten checksumma på det som nyss kommit fram så att säga så att vi kan även med hjälp av checksumman se om det här har kommit fram på ett bra eller på ett dåligt sätt. Vi kommer fram till nätverkslagret i vår modell. Nätverkslagret är det lager som är ansvarig för att adressera och hitta vägen genom nätverket. Det finns en del protokoll som opererar på det här lagret, men IP version 4 är det absolut vanligaste protokollet. Vi har även en version av IP som heter IP version 6 som jag verkligen hoppas kommer på ännu större frammarsch än vad det redan är. IPv6 innehåller många fördelar som IPv4 inte innehåller. Mer om det en annan dag. I alla fall, nätverkslagret IP som vi använder där, IP version 4, är ett förbindelselöst och opålitligt protokoll.
förbindelselöst, det betyder att vi har ingen förbindelse mellan sändare och mottagare. Vi helt enkelt skjuter iväg vårt IP-paket. Det är opålitligt, det vill säga om jag skickar ett paket så finns det inget som säger mig om det har kommit fram eller inte. Det är mediaoberoende, det vill säga jag använder IPv6 eller IPv4 oberoende av om jag skickar det här över en radiolänk eller över en fiberkabel eller en seriell kabel eller vilken sorts överföringsmedia som jag använder mig av. Det finns ingenstans i IP som det förklaras eller nämns vilket medie det är som jag använder mig av. Då kan man ju fundera på, är det verkligen en bra idé att ha ett internetprotokoll som är dels förbindelselöst och dels opålitligt? Och hör och häpna, ja, det är en bra idé. Eftersom vi inte har en förbindelse eller någon pålitlighet i det här så får vi heller ingen overhead på de bitarna. Om vi skulle haft pålitlig överföring så skulle vi ju precis som i transport TCP-protokollet behövt ha checksummer och ACK-nummer och så vidare som bestämmer huruvida det här gick bra eller inte skicka över den. Men det vi har gjort är att vi väljer att lägga all den informationen i övre lager. Så om vi vill ha en förbindelseorienterad pålitlig överföring, då kör vi TCP-protokollet. Och om vi vill ha en förbindelselös och inte pålitlig överföring så kör vi istället UDP-protokollet. Så eftersom internetprotokollet inte ger oss en pålitlig förbindelse så kan vi, om vi vill, lösa det med övre protokoll helt enkelt. Vi skulle kunna jämföra internetprotokollet med att skicka ett brev. Låt oss säga att vi skickar ett brev på posten. Jag kan inte vara säker på om mottagaren av det här brevet, om den finns eller inte. Jag kan heller inte vara säker på om brevet har kommit fram eller inte. Och om mottagaren av brevet kan läsa det eller inte, det har jag heller ingen aning om. Så ungefär på det sättet fungerar internetprotokolllagret. Vi skickar iväg någonting och för det mesta så kommer det fram. Hur ofta det kommer fram beror sig på till exempel faktorer som har jag en trådad stabil överföring eller sitter jag på ett skraltigt 2G-nät ute i en skog eller sådär. Vilken sannolikhet det är att ett paket kommer fram, det är lite beroende av andra anledningar, men låt oss säga att vi sitter på ett någorlunda stabilt nät så skulle jag gissa på att ungefär 90-95-98% av paketen kommer fram i alla fall. Så ganska pålitligt är det i alla fall, beroende på omständigheterna såklart. Och som vi sa, vill jag ha en pålitlig överföring så finns det andra sätt att göra det på. Nätverkslagret har, precis som de flesta andra lagen, även en header, och så här ser headern ut vad det gäller nätverkslagret. Tänkte vi skulle ta och nämna ett par bitar där i alla fall. Det vi har framför oss är ett internetpaket som består av 4 stycken bytes. Varje byte är 8 stycken bitar, det vill säga att längden är 32 bitar på det här. I turkos där står det source address och destination address, och det är väl de två viktigare bitarna här. Adressen som paketet skickas ifrån och adressen som paketet skickas till. Som vi kommer ihåg så var ju internetprotokollet ett opålitligt protokoll. Vi skjuter helt enkelt ut det här paketet. Så hoppas vi på att det på något sätt hittar vägen genom internets alla routrar fram till målet. Låt oss säga att vi skickar iväg det här paketet till en plats som inte finns. Låt oss säga att vi skickar iväg ett IP-paket med en destinationsadress som helt enkelt inte finns.
Paketet kommer fram till en router som säger nej, det är inte här, så vi skickar ut den ditåt för den kanske vet. Och den routern säger nej, det är inte här, vi skickar ut den någon annanstans, den kanske vet. Det kan då hända att de här IP-paketerna liksom går i en loop runt om på nätet och helt enkelt aldrig kommer att komma fram. Det där vill vi ju definitivt inte. Om internet hade fungerat på det sättet skulle det inte dröja mer än någon sekund och sen så hade hela internet varit fullt av IP-paket utan något mål med transporteringen och hela internet hade ju blivit uppätet av, ja, vi hade inte kunnat göra någonting. Det hade varit så mycket chatter mellan routrarna på internet med alla paket som inte kunde hitta fram. Därför finns det ett fält i våran IP-header som heter TTL, Time to Live. När ett paket skickas iväg sätts den här Time to Live till 30. Kan vara 20 på vissa operativsystem och det kan vara, jag tror det kan vara mer uppåt än 35 på vissa andra också. Men som vanligt så är det 30 stycken som vi sätter Time to Live till. Varje gång som det här paketet kommer fram till en router så minskar vi time to live med 1. Så första routeroppet så är time to live 29. Nästa routeropp så är det 28 och så vidare. Om vi skickar iväg det här paketet till en adress som inte finns så kommer det att studsa runt max 30 gånger och sen kommer routern helt sonika att ta bort paketet. Det här paketet är på väg till någonstans som inte finns, så 30 hopp senare så kommer paketet att helt enkelt försvinna och delitas ifrån routern som den just besökte. På det sättet så kan vi då se till att internet inte har de här orphaned paketen som studsar runt i internets bakgårdar likt en osalig ande. Tänkte vi skulle ta och titta lite närmare på en IP-adress. Det vi har framför oss här är en IP-adress som lyder 192.168.18.57. Ni har säkerligen stött på IP-adresser förut. Det här är en IP-version 4-adress. Den består av 4 stycken oktetter. Varje oktett kan innehålla en siffra mellan 0 och 255. Och ett exempel på en sån nummerserie skulle då bli 192.168.18.57. De 3 första oktetterna, det vill säga 192.168.18, är den så kallade nätverksdelen av det här meddelandet. Nätverksdelen berättar vilket nätverk det här paketet ska färdas till. Den sista delen, punkt 57, är den så kallade host-delen. När vi har hittat fram till rätt nätverk så måste vi hitta fram till vilken dator på nätverket är det som ska vara mottagare av det här paketet. Och det är den sista oktetten där säger till oss. Punkt 57 är datorn som det här ska komma fram till. Så en nätverksadress eller en IP-adress innehåller 2 delar. Den innehåller en nätverksdel och den innehåller en hostdel. Den första delen, nätverksdelen, den används av routrar för att kunna hitta till rätt nätverk på internet. Internet består ju av jättemånga nätverk. Det som nätverksdelen handlar om att se till att paketet som vi skickar iväg ska komma till rätt nätverk. Sen ser hostdelen till att skicka iväg det till rätt dator. Det här är som sagt en IPv4 adress vi har framför oss. En IPv4 adress är 32 bitar lång, det vill säga 8 bitar gånger 4. 8 gånger 4 blir 32 bitar och det ger oss en total på cirka 4 miljarder adresser som vi skulle kunna tänka oss att använda i det här fallet. 4 miljarder adresser och det bor 10 miljarder människor på jorden. Det där funkar inte riktigt, va?
Om du tänker på själv, hur många IP-adresser använder du? Ja, troligen mer än en i alla fall. Om du tittar på den här föreläsningen så använder din dator minst en IP-adress för tillfället. Sen kanske du har en mobil också, och så vidare, och så vidare. Vi behöver fler IP-adresser än vad IPv4 kan ge oss. Det är en av anledningarna till varför IPv6, det vill säga nästa generation av internetprotokoll, är det som kommer att rädda oss mer eller mindre. IPv6 är betydligt större i sina adresser. En IPv6-adress är betydligt längre och inte alls lika lätt att kunna uttala, så att säga. En IPv6-adress innehåller så pass många adresser att vi är inne på antal sandkorn på jorden, många stycken adresser. Så ohyggligt stor är en IPv6-adress. En IPv6-adress ger alla på jorden väldigt många IP-adresser att röra sig med, och det kommer att behövas i framtiden när vi har allt fler prylar som behöver just en nätverksadress för att kommunicera. Utöver detta så finns det många andra fördelar med IPv6. Det finns många säkerhetssaker som är inbyggda från grunden i IPv6. IPv6 är inget nytt. IPv6 är 20 år gammalt, men det har liksom inte slagit igenom fullt ut ännu. Och det finns många olika anledningar till varför inte IPv6 har slagit ut fullt ut, men den diskussionen kan vi lämna åt en annan gång, tycker jag. Istället så hoppar vi ner i vår modell och landar på datalänklagret. Datalänklagret är ansvarigt för att överföra frames på ett visst medium. Om vi tänker oss att det här datalänklagret är ett lager i vår modell. Säg att den här datalänklagret var en del av nätverkslagret ihop med IP-lagret och så vidare. Varje ny datalänkteknik som kom skulle ju behöva ändra IP-lagret. Om vi till exempel ska köra trådlöst, så skulle behöva ett IP-lager som har stöd för även trådlösa tekniker. Om vi ska köra seriella länkar, så skulle den behöva stöd för seriella tekniker, och det finns väldigt många olika seriella tekniker som vi skulle kunna behöva ha ordning på. Så det där låter bra att bryta ut det där i ett eget protokoll. Just datalänkprotokollet, eller förlåt, just datalänklagret är ett lite speciellt lager. Faktum är att datalänklagret egentligen är två stycken lager. Den övre delen av datalänklagret kallar vi för MAC. Och MAC ser till att hålla ordning på kommunikationen upp till i nätverkslagret. Och den undre delen av lagret, som vi kallar för LLC eller Logical Link Control, ser då till att kommunicera neråt. Logical Link Control hanterar vilket internetprotokoll är det vi ska använda. När det kommer en frame så ser Logical Link Control till att skapa den här framen. Media Access Control-lagret är då det lager som är ansvarigt för att hantera signaleringen. Var börjar, var slutar en frame? Framen i sig är ju troligen en ström av ljus eller kan vara signaler av olika slag. Det är Media Access Control-lagret som ser till att hantera den här adresseringen. Det är även datalänklagret som är ansvarigt för att kunna komma åt själva mediet som vi ska överföra med. Jag tänkte bara för skojs skull nämna de två vanliga sätten att komma åt själva mediet på. De två sätten som vi använder oss av är CSMA CD och CSMA
CA. CSM och CD är den varianten som vi använder på Ethernet, det vill säga om vi ska prata med fiber eller koppar eller någonting sånt där. CSM och CD, CD står för Collision Detection, för som vi kommer ihåg så var det mycket möjligt att det var mer än en som ville prata på våran internetlida. Collision Detection betyder att du lyssnar på mediet och om det är tyst, då sänder du. Skulle det vara så att två enheter vill sända samtidigt, båda två enheterna lyssnar, märker att det är tyst på mediet och då sätter de igång och pratar båda två. Det som händer då är att båda två upptäcker att det blir en kollision och då händer någonting som man kallar för backoff. Båda två som sände och helt enkelt fick trafik som krockade med varandra slumpar ett tal mellan 0 och 100 och sedan väntar enheten i så många millisekunder. Det kommer helt enkelt att innebära att med största sannolikhet så kommer de här två som ville sända att slumpa fram olika siffror och på det sättet så kommer då den ena att behöva vänta kortare tid och då kommer den att kunna sätta igång och prata. Collision detection är den varianten som vi använder oss av på Ethernet. Den andra varianten är CSM och CA, där CA står för Collision Avoidance. Collision Avoidance använder vi på Wi-Fi. Collision Avoidance går ut på det att vi helt enkelt lyssnar på nätverket. Och om ingen säger något på nätverket, då säger vi jag vill prata. Okej, säger de andra enheterna och sen sätter du igång och prata och när du har pratat färdigt så säger du nu är jag klar och då kan någon annan lyssna av och se om det är någonting som sägs eller inte. Och är det inget som sägs så har man helt enkelt möjligheten att kunna sända någonting då. Collision detection var det vi använde på Ethernet och collision avoidance använder vi på Wi-Fi för att kunna prata. Det om datalänklagret, vilket tar oss in på det fysiska lagret. Längst ner i vår modell hittar vi det fysiska lagret och där på det fysiska lagret där kommunikationen så att säga sker på riktigt. Där i det fysiska lagret där meddelandet faktiskt sänds. Det är det fysiska lagret som översätter webbsidan du ville kolla på till en bitström eller till radiovågor eller till ljusimpulser eller vad det nu må vara för variant som jag använder oss av för medie. Det är det fysiska lagret som gör själva ramen som skickas iväg, framen som skickas iväg. Det är det fysiska mediet som lyssnar efter förändringar i ljuset på linan eller radiovågor i luften eller strömnivåer på kopparlinan där det fysiska mediet som i själva fallet gör överföringen helt enkelt. Fyslagret så då till att koda de här binära sakerna som kommer ifrån datalänklagret och helt sonika sända ut de här på det mediet som vi använder oss av. För att kunna göra det här, för att kunna sända ut framesen på media så behöver vi ju ha någon typ av fysisk media. Vi behöver ha kontakter och de här kontakterna, de behöver ju skicka information och hur vi ska koda bitarna som skickas, kontrollinformation, hur sändare och mottagare ska vara uppbyggda och så vidare, det specificeras på lager 1. Det vill säga lager 1 spesar upp signalerna som ska gå, hur kontakterna ska se ut och hur kablarna ska se ut. Vad det lider så kommer vi att kunna skicka iväg signaler på vårt fysiska lager och lagren, det kan ju vara kopparinformation som det ska skickas över, det kan vara ljus i form av en fiberlina eller det kan vara radiovågor i form av wifi. Jag tänkte inte trötta ut er med alla olika varianter av hur vi kan skicka information och hur vi kan detektera information på exempelvis en kopparkabel. Det känns som att det ligger lite utanför
fokus för kursen, men ni kan ju fundera lite själva runt omkring hur kan vi då skicka information på ett kopparmedium? Vi har ju digitala bitar som ska skickas. 0 volt är ingenting eller nolla, och 5 volt skulle då vara en etta. Och så växlar vi mellan 0 och 5 volt där för att kunna överföra information. Är det där ett bra sätt eller dåligt? Om jag har en ganska lång kopparlina, det kanske är 130 meter mellan switchen och min dator, kanske ute på landet eller sådär. Kommer jag verkligen att ta 0 volt när jag inte sänder, och kommer det verkligen att vara 5 volt när jag sänder? Hoppet där mellan 0 och 1, det blir inte helt trivialt, och då finns det en hel del andra tekniker som vi kan använda oss av, men som sagt, det där ligger lite utanför fokus för kursen. På det här sättet i alla fall så fungerar de här 7 lagren som vi har i OSI-modellen, och vi har fått en ordentlig genomkörare av vad de olika lagren gör. Och de här 7 lagren som vi har i OSI-modellen ihop med protokollen som vi använder oss av, som reglerar det som händer på de här 7 olika lagren, det är verkligen grunden till att internet kan fungera som det gör. Tänkte vi tar och fortsätter om en liten stund, men nu verkar det vara dags för en kaffekopp. Så jag tackar så länge.